Fort, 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 fort. Fort, fort, fort. Sova. Sova. Skulle du gå och sova tidigare? Skulle du gå och sova tidigare när man ska rida med hästar? Jag är fri. Men kom igen så hugger de. Skicka bomb, jag är fri. Och sånt där. Kom så rider vi. Skicka bomb, jag är fri. Hästen. Skriva. Kisshäst. Ska rida dig. Du ska ridas. Rida ranka. Hästen heter Blanka. Skriva. Rida ranka. Hästen heter Blanka. Tralalalalalalalala. Jag är fri. Okej, gör någonting. Black Beauty. Akta! Det är gräskarare, va? Oopsie. Här har jag gräs kvar också. Får ta bort det. Ta bort det här. Stopp. Ska jag gå och sova. Det här är asfalt. Har jag kvar min gräs kvar? Lägga skit, jag har gräs kvar. Gå. Ska sova tidigare. Oj. Så här så. Hästridning, ja.